Los 45. Elba 45. Scribe some and end the potence. Sorry, order. X up to 6. Multiplicar mo x up to negative 3. Fins and logs ang sayer sa r, a up to x, multiplicar mo a up to e. So, adarar man daras. Do your way ok sa r. Sorry, x, exponent man na day ok sa. A up to x plus e. So, your way ok sa r. X up to 6, adarar man negative 3. Sorry, x up to 3. Bia. A upp till 6. Det vill där med A upp till 9. Ja. Ni kan göra någonting annat här också, men jag visar vad vi har gjort hittills. Så A upp till 6. Så tar jag med 9. Då har vi A upp till negative 3. Som vi kan göra till 1, dividera med a upp till 3. Som sagt, man kan göra den här. A upp till 6, dividera med a upp till 9. Man kan göra så här. 9 lite längre. Så a upp till 6. Den här kan ni faktorisera a upp till 6. Multiplicera med a upp till 3. Därför att vi fick den där. Bara a upp till 3. Det kan ni göra på det här sättet också om ni vill. Se. Se. Blir det a upp till 2. Upp till negativ 3. Så har vi en log som ser så här. A upp till x. Upp till y. Då multiplicerar man exponenterna. X gånger y istället. Så gör vi här också 2. A upp till 2. Multiplicerar med negativ 3. Då har vi a upp till negativ 6. Då har vi 1 dividerat med a upp till 6. D har vi nu. D. Under igen. D. X upp till 2,5. Dividerat med x upphöjt till negativ 3,5. Så vi gör. Nej, vi har inte den. Vi har en log som säger så här. A upphöjt till x dividerat med a upphöjt till y. Så tar man. Ja, just det. Vi har gjort här ju redan. I b. Så vi gör exakt samma. 3,5 är det. Då har vi x upphöjt till 2,5. Subtraherar vi med negativ 3,5. Då blir det x upp till 6 istället. Därför är det negativ, negativ blir det positiv. E. 5. I. Upp till. Parentes upp till 3. Så 5 multiplicerar med 5. Multiplicerar med 5. Jag gör så här först. Och sen 125 blir det då. Upp i upp till. 3. F. F. B upp till negativ 2. Dividerat med B. Så har vi B upp till negativ 2. Så det här är med 1. Därför att exponenten där är 1. Så har vi B upp till negativ 3. Jag märkte att er bok är inte så noga med exponenten om det är positiv eller negativ. Men det finns några lärare som vill inte se negativ som exponent i svaret. Så det är därför jag omvandlar dem allting i positiv. Så kom ihåg det.